God morgon. God morgon. Dag 16. Dag 16. Klockan är strax efter 7:30. Jag har sovit som gudar. Yes. Och åker nu med Frida från Hjälpen till Åre där hon jobbar. Till Åre och fick lägga våra grejer här inne på konferenscentret på mitt i Åre, och nu ska vi väl ut och kolla in i stan. Yes. Då befinner vi oss alltså i Åre. Och just nu så går Åre Bike Festival av stapeln. Och vi är här och tar tempen. Och ska nog kanske bestiga någon topp här borta. Vi är på väg upp för Totthummen. En liten bergshopp här i Åre. Inte den högsta dock. Den har vi lite längre västerut. Men vi är snart uppe. Totthummen. Precis varit uppe på Totthummen här i Åre och nu på väg ner, och ni ser ju på våra kläder vad som hänt under underbara resans gång här, en timme upp och ner. Att från att svettas i t-shirt så har vi nu på smussa, vantar och jackor här. Ja, nu håller vi på att gå in här till Fjällgården. Yes. Jag är inte riktigt koll på hur det ser ut här inne, eller om det är folk eller... Nej, vi får se här, och nu har vi tagit oss upp för Totthummen. Vi har inte käkat någon frukost. Se om man kanske kan få en våffla. Tack då. Mat är väl egentligen bättre. Ja, det är det ju faktiskt. Ja, vi har väl en liten udda förfrågan. Jag och min polare här. Vi gör en Sverigeresa från sydligaste platsen till... Vi har ju pratat om den här känslan för oss. Ja. Och idag så snackar vi lite med chefen, och det blev ett gött snack om projekt och tankar och idéer, och då känns det på något vis bättre, eller? Ja, precis. Det var lite som när vi vloggade igår, så vill jag komma in lite på det här med att det känns som att vi tigger oss fram egentligen i Sverige. Det är en sån här snyggt tigg, alltså en hårfin gräns som vi balanserar på ständigt. Och lite så här att det är en liten täckmantel med kameran och det vi gör. Men samtidigt så är det ju att det ska mynna ut till någonting, ett projekt. Så är det då legitimt att göra det som man håller på med. Och det är upp till varje person som vi frågar om de vill stötta det eller inte. Eller tycker att det är bullshit. Men ja, nu fick vi varsin lunch. Det här var alltså helt galet gott. Vad hände här på Fjällgården? Och vi gick in och snackade lite med Johan och fick varsin biff alla Lindström som är helt fantastiskt bra. Och bara kolla på den liksom. Ja, det här var helt... Alltså man slutar aldrig förundras, som sagt. Nej, verkligen inte. Så, tack. Tack Fjällgården. Nej, 4 år ungefär. 4 år. Nice. Går den nu då? Ja. Ja, då hoppar vi på. Det är bara på så kör vi. Tack så mycket. Vi är på Åre bergbanan.
som av en slump går så här 2 minuter efter att vi vill. Ja. Åh, det var varmt också. Så där, nu står vi på Åre bergbana och vi pratar här med vem? Tor Wicksell, bergbanekonduktör. Och hur står det till idag? Det är fantastiskt bra. Det börjar ordna upp sig med vädret. Ja. Hur gammal är den här banan egentligen? 107 år. 107 år? 1910 så var den klar. Ja, okej. Och den har gått varenda år sedan dess, eller? Jajamän. Ja, det är årets första drift. Så det är ju... Det är så man roade sig på den tiden. Så hade de ju curlingbanor och grejer på Fjällgården på parkeringen där. Kan jag få låna din spark och köra ett varv? Ja. Går det bra? Tack så mycket. Så du tar den här. Ska ta den. Vem som har, vad heter du? Simon. Simon. Hur länge har du kört sånt här? Inte jättelänge. Nej, nu kör vi. Safety first. Vad tror du? Tror han är bra på det här? Oj! Det är kul ju! Nu har vi lämnat mitt i Åre och Frida som husade oss igår. Och nu ska vi lyfta oss någonstans mot Storuman-trakten tänker vi. Vi tänker norrut idag. Tänker norrut. Och långt förhoppningsvis. Ja, det här är gött att sitta i bilen i 3-4 timmar. Ja, faktiskt. Då har vi påbörjat lyftningen från Åre och vi vill norrut idag till Storuman kanske. Eller någonting sånt där. Och än så länge går det trögt här. Vi får se. Vi ska stanna inom kort innan det kommer att värre regn här. Så det är jag. Ja, precis där. Ja, 40 minuter kanske. Och så sen så har vi Ulla som ska till Järpen. Vi får se. Kommer tillbaka där vi startar idag. Men det är alltid något. Så vi hoppar in här. Vi får se om vi får någon mer skjuts till Krokom här nu. Vad heter du? Tobias. Varför är du någonstans? Inte långt. Nej, men vi tar emot det när vi kommer. Vad ska han då? Alltså bara i min fall. Ja. Men det är alltid något. Ja. Sen har jag en idé här som jag ska snart förankra med. Aha. Jo. Det går mycket öl där bak. Ja, precis. Jag vill säga att du är den första kostymprydda mannen som vi åker med faktiskt. Ja, kostym är jeans. Ja, det är jeans i alla fall. Ja. Jaha, okej. Smygerhuk säger ni. Där kom vi ifrån för 16 dagar sedan. Ja, och hur mycket pengar har ni bränt då? 0! Vet ni vad? Jag har nästan gjort det här själv faktiskt. Jaha. 16 spänn hade jag med mig, men jag var bara ute en vecka. Oj, shit. Det är också rätt bra. Vad spenderade du de 16 kronor? Jag tror det blev snus ändå. Det är prioriteringar i alla fall. Ja. Sen så hade jag läst den här tärningsspelaren. Har ni läst den eller? Nej. Han slår i alla fall en tärning och så låter en tärning bestämma livet. Jag hade en krona så att jag bestämde vilket håll man skulle åka till. Vad coolt. Så att, ja, Men jag har hört om den boken alltså. Vi har fått ett val att antingen hänga med hem på lite mat och spendera natten. Eller att fortsätta vår resa. Ska vi ta en krona? Ja, men ska vi göra det? Jag tycker det kanske passar bra. Ja. Okej, vilket är vilket nu då? Du får välja här. ska jag välja? Ja. Ja, men okej, då tar vi kronorna och så hänger ni på mig. Klave. Då lyfter vi vidare helt enkelt. ja. Okej, käken då kanske då eller? Men det kan ju... Ja. Det kan vi absolut Jajamän. ta emot. För
Men vet du vad? Då bor jag där nere. Men jag tror jag måste springa in på ICA-butiken. Nu är vi alltså med Tobias på ICA. Ja, och bestämde nyss att vi skulle käka lite hamburgare. Så nu är det lite oklart om vi drar vidare eller om vi stannar kvar. Får ju helt på vad klockan tickar och om man kan hitta skjuts senare ikväll. Vi tar det beslutet lite senare. Jajamän. Det kan ju också vara så att det är bättre att börja tidigt imorgon istället och Just det. försöka ta en lång resdag. Vi är i Mörsil och vi har ju inte kommit så långt egentligen. Vi startade ju Järpen i morse och har kommit kanske 1 mil österut. Vi ville ju till ta sikte mot Storuman idag. Men nu ser det ut som vi kanske kommer stanna här för natten. Vi får se lite hur vi resonerar efter vi har ätit här. Ja. Men Tobias här har ju tagit in oss i alla fall för en hamburgare och en drink. Så att, och det känns som att för varje minut som går här så blir det mer och mer suget att stanna kvar. Vad skulle du säga är det bästa knepet om man lyfter? Ja, nu är det ju ett tag sedan då. Men ja, vad skulle det vara? Eller kanske mer... Inte av bråttom kanske. Ja, Ta sin tid. Var närvarande. ja. Och kanske vad är liksom största anledningen till att lyfta, tycker Att det är sjukt kul och att man träffar nya människor och att man liksom får känna på lite gästfrihet kanske och göra sånt som man aldrig någonsin hade stött på under andra omständigheter. Ja, just det. Man är beroende av någon annan som någon annans välvilja. Varsågoda. Ramos Gin Fizz. Skål! Oj. Oj. Det är som att äta en tårta, typ. Ja, de säger citronparfait. Så vi bestämde oss för att stanna hos Tobias. Inte bara på grund av hans generositet att ge oss mat och tak över huvudet, utan också för att vi kände att han verkligen uppskattade vårt sällskap. Vi hade det unika tillfället att som främlingar lära känna varandra och på så sätt hjälpa varandra genom denna resa som kallas livet. Kvällen gick förbi och vi pratade om allt ifrån relationer till stjärnkocken Magnus Nilsson som faktiskt är från Mörsil. Och det fick bli slutet på ännu en oväntad men fantastisk dag på vår resa. Resande fot och ikväll hamnar inte. Tjena bloggen. Tjena bloggen, hur är läget? Dag 16 här. Ja, och vi har haft en väldigt bra dag, så här. Och vi har väl kommit fram till efter gårdagen att det är ju någon form av liksom, folk vill vara alltså de vill se att man gör något, alltså att man kan förtjäna maten. Precis. Eller vad en det är. historia bakom egentligen, tror jag. Att man inte bara kommer in. Alltså att vi har den här historien bakom då. Ja. Att det legitimerar vår rätt att få mat. Gentemot momsen så bara gå in och göra hungriga och göra mat. Precis. Så att det kan man förstå också. Nu gör vi den här, vi filmar ju och liksom, det är ett experiment och vi vill nå ut lite med vad vi gör. Så att det är inte bara liksom oss att snylta och tigga oss runt i landet. Ja, så den här frustrationen jag kände igår har nog liksom lite ebbat ut över det. Släppt lite, ja. Att man sådär, beror ju på vad man har för vinkling på det och så också, men ja, jag vet inte, fortfarande det är intressant. Alltså drog vi runt 3 efter en glass på bageri med någon du hade tindrat med. Ja, det var en tjej från Tinder som sa, men jag jobbar på bageriet, kom förbi bara. Så vi gick in och snackade lite med henne och sen bjöd hon på glass faktiskt. Efter det så stannade Tobias som var iklädd skjorta och kaj i en Volvo V60 och frågade vad vi skulle och jag sa han bara, ni ska väl långt och jag bara, i Östersund eller åt det hållet. Han bara, jag ska bara 1 mil framåt. Och jag var jättenära på att säga men då kanske det inte spelar, alltså då är det kanske inte värt det liksom. Då kan vi lika bara stå kvar här och vänta på någon som ska längre. Men sen var det något i mig som sa, nej men vi tackar ja till allt. Alltså bara det i rätt riktning. Så jag sa, men vi hoppar in. Så vi hoppade in
Och sen berättade han ju att han hade gjort något liknande. Då han bjöd på käkar så insåg jag att vi stannar nog här. Ja. Så att här har vi varit hela kvällen och han har varit schysst och skön. Han var väldigt stissig också, väldigt så här stressad. Men jag tyckte du gjorde en bra ansträngning att ta dig närmare och liksom reda ut lite. Och så började vi nysta i det och så det var bra av dig att ta det initiativet och våga gå närmare. Ja, det var annars har det varit lite som att tassa runt liksom som en katt runt helt gröt lite, att man hade det hängande i luften så. Ja. Och då began han ju ventilera lite och vi satt när vi käkade middag här och hamburgare så snackade vi lite om så här saker i livet som händer som är lite jobbiga och sånt och att det kanske har en mening ändå och så vidare som jag tror att det har. Men ja, det var för idag.